Ja, Rickard, matchen är slut för bara någon minut sedan. Hur vill du sammanfatta årets första träningsmatch? Jag tycker det är jätteroligt på två olika sätt. Första halvlek är ruggigt stabilt och jag tror vi har mycket på videon att hämta i vårt fortsatta arbete som var riktigt bra, som vi kan använda. Och även andra faktiskt också, men då främst för många unga spelare. Sen skönt att se Noah. Jesper är väldigt, väldigt spännande måste jag säga. Så ja, en fin lördagsupplevelse som en som sådan och också ja, typ. Är du mest nöjd med målen framåt eller den hållna nollan? Nej, jag är bara nöjd med hur vi genomför det mesta. Det är stabilt rätt igenom och mycket att bygga vidare på. Ni har övat mest försvarsspel och lite mindre offensiva, om jag har förstått det rätt, där första veckorna lite så. Om du utvecklar lite, hur känns det kring defensiven? Jag tycker vi är stabila, verkligen. Det var väl något läge i första halvlek där vi tappar boll och därmed så skapar de en chans. I övrigt så spelar de väl inte igenom oss någon gång, tror jag. Andra halvlek så är det väl lite unga spelare så där som inte har 100% kontroll på det taktiska, om man nu ska vara petig, men generellt sett bra. Det är ju en första match som man ska inte dra för stora växlar av det kanske, men om du tittar med lite mer kritiska ögon då, vad finns det för någonting du vill putsa på? Ja, allt. Vi har ganska sådär, vi är inte exakta, vi är inte perfekta i passningsspel tycker jag. Många kombinationer som fastnar vid att vi ligger på fel sida utav motståndare och så att det finns jättemycket så. Men som en första företeelse bra. Det känns väl jättebra. Skönt att få spela matchen. Så. Kul. Vad hade Rickard sagt till er inför matchen? Var det något speciellt ni skulle tänka på eller hur uppställningen, det taktiska? Nej, vi hade väl saker vi skulle träna på, några spelutbildningar som vi skulle träna på. Och, ja, det gick ändå bra i det vi skulle göra, tycker jag. Skönt som försvarare att hålla nollan, visst tänker jag? Ja, det är alltid jätteskönt. Det är det man strävar efter. Det är jobbigt att släppa in ett mål, oavsett om man vinner med 5-1 eller... Eller, alltså det är skönt att vinna med 2-0 eller 1-0 än 5-1. Du får spela med Noah. Hur funkar samarbetet mellan er, tycker du? Det funkar jättebra. Jag tyckte alla vi tre snackade, till och med Alexander Snecke också, junior. Så att jag tyckte det var jättekul att båda tar för sig, och även fast de är yngre, eller yngre än mig. Så att, ja. Exakt, vi pratade för några dagar sedan här. Det är skönt att träningarna har kommit igång, men nu när även matcherna har kommit igång. Härligt att spela match. Ja, verkligen. Det är det här man tränar för och det är här man... Nu när det är träningsmatch så praktiserar man också. Så att det är allt för att förbereda sig inför allsvenskan.